Alla lika taggade. Ja. Känns det Patrik? Jo då. Rätt okej. Ja. Vi börjar naturligtvis då, eftersom man får välja som jag sa, med segrarna, och det var OC Racing som åkte på 2 stycken, gjorde ni Henke, va? Det var bra. Robin och din sista varvet. Ja, det är nu. Ja, ni har gått i mål på första plats i alla fall. Du också. Så stanna gärna kvar så tar Erik lite kort. Om man bestämmer sig snabbt, annars blir man utan. 2, Team Lars, slir dig. Så finns det en till regel, man får inte ta pris till sin kompis om man inte är här. När man inte är hemma blir det inget, det vet ni. Liva, vi har inte varit med på prisutdelningen. Härligt. 4:e plats. Trots att Marcus var med lever alltid medelåldern på 40 eller något. Marcus och grabbarna. Så visar er storsynthet och slå en varsin kepa såklart. Marcus.